Vinddraken! Rina! Skyddsskott! Rina! Är hon fortfarande aktiv? Ja. Förlåt, men jag kunde inte ljuga för honom. Vi får prata om det senare. Okej, hörru, nu räcker det. Du försätter oss alla i fara. Jag är Froggy, här är jag. Jag är inte rädd idag. Även om du hotar mig så är jag inte rädd för dig. Jag är bra med barn. Jag grejer det. Ladybug. Alla har ett märke, typ en grodfot i nacken. Va? Du, Cat Noir, de andra, alla i Paris. Vi har alla märket. När Froggy är här finns inga besvär. Frisket är jag och ni blinda. Är... Blinda! Vi var blinda. Det är inte bara ett centimonster. Det finns en akklimatiserad skurk med. Det var därför vi var så oförsiktiga. Det är han som får oss att ta alla risker.